Alltså jag undrar om det finns några redskap att få. Det är det som jag blir orolig för. Att vi ska sitta i 7 veckor som så här frågetecken som alla låtsas som att man fattar. Och det är så här kejsarens nya kläder all over again. Nej, för det är ju ingen som har, det är ingen som, det är ingen som har, liksom ifrågasätter det heller. Nej. Det är ingen som ifrågasätter det sen, ja, men det är någon som ändå har så här en lyckad karriär. Man har någonstans, ja, men något mål, och det är så här, ja, men då vet den hur man ska göra liksom. Mm. Och då ska den lära ut det, och det spelar ingen roll på vilket sätt den gör det liksom. Ska vi gå? Men jag fattar inte. Det känns som att det finns ingen gräns för hur dåligt det kan vara utan att någon agerar. Nej, det som stör mig så jävla mycket. Som att man är såhär... Vad är utvärderingen där? Vad är kvalitetssäkringen? Liksom? Ja, den som elev är man helt rättslös i det. Absolut. Såhär. Det är ju jävligt fegt av oss också. Att vara såhär, ja, ah, men du vet, går du då någon klaga och vara såhär, ja, ah, men du vet, inte göra någonting åt det överhuvudtaget. Nej, men visst. Det är klart. Men ska vi skriva någonting? Eller vi kanske ska bara, du vet, ta ett möte eller någonting? Ja, om det är någon som borde klara av att ta det så är det väl hon. Det är klart, det är lite obekvämt liksom. Men jag menar, det är ingen som kommer så här tacka en. Sen? Nej. Vad svårt. Jag vet inte, jag tror att hon ändå skulle kunna gå och vet, känna att man kan kritisera henne liksom. Ja. Eller hur? I det som... Det som man skulle behöva göra är att bara vara så jävla... Hej. Hej. Ska ni ner eller? Ja, precis. Just det, tror jag det. Det är nog fel på nästa. Pratade precis om ska jag inte luta idag. Dig? Ja. Men det var en grej bara som vi tänkte ta upp för att det... Ja. Okej, vi känner att det är lite tid. Ja. Behöver du ta upp det nu eller? Jag vill mest säga liksom att vi inte riktigt förstod varför vi skulle göra den här övningen idag. För att det känns inte riktigt som att det gav... Du inte förstod, kanske. Ja, den sista. Det kanske var lite för hög nivå på den. Eller, vad menar du? Att det var väldigt givande. Ja. Särskilt här i korridoren, eller hur? Ja. Ja, men det är så kul med det, för du fattar så snabbt. Alltså, han gör ju det. Han fattar ju väldigt snabbt. Det är inte alla som gör det. Vänta här nu. Fan, jag glömde... Fan, min iPhone. Men nu ska vi inte prata om den här grejen som vi tog upp. Alltså, det var en grej som vi pratade om. Det var lite så här otydligt. Men, hur... jag tyckte att det var väldigt skönt den, att det var så löst. Ah, nej, ja, alltså det är ingenting mot dig, nej. Men jag menar bara att vi pratar precis om en grej som vi men vill. Men du har aldrig haft en så bra dag idag heller, så att du kanske känner dig lite så här låg, eller? För jag tyckte inte riktigt att du var där du brukar vara. Nej. Alltså din lägsta, bästa nivå var inte där idag, om man säger så. Okej. Okay. Men det, sådana dagar har man ju, det har jag ju sagt till er hela tiden. Ja, men det kommer bli lösa sig sen. Det är good enough. Istället för att ha det här kejsars nya kläder-grejen så kanske man ska kunna så här, motivera varför man gör den här. Okej, kejsars nya kläder, jag vet inte riktigt. Jag hinner inte prata om det här nu, men nu har jag glömt min mobil också, så jag måste åka upp. Du kan ju skriva ner dina tankar. Så kan du... Ja, du kan ju berätta vad vi pratar om, för att det känns som att det kanske är relevant liksom, att ta upp det. Ja, det som vi pratar om. Ja, det som vi pratar om, som du sa. Ja, jag vet. Var det relevant? Nej, jag tror bara att hon är trött eller jag har haft det tufft. Ja, nu är det så här att ni ändå har dig här. Så jag fick i de här papperna om er kapacitet i gruppen. Och tyvärr har du jätteroliga siffror. Jag tänkte att jag skulle ringa dig i helgen och prata om det. Men jag hinner inte det nu. Men vi får ta det när vi ses. Nästa gång. Du vet, det suger. Ja.